Hallå allihopa! Välkomna till en ny liten video. Det här blir en kort video. Idag är jag i Slottsskogen. För nästa helg är det tävling för mig. Då ska jag ner till Falkenberg på Revolution Race. Det ska bli jävligt kul. Jag har aldrig varit där nere faktiskt. Så banan ser väldigt trevlig ut. En liten blandning mellan lite skogshål och sen lite längre hår på andra sidan ån. Så är det. Ja, jag var uppe i Alingsås förra helgen. Det är mycket som inte stämmer. Alltså. Jag vet inte vad det är. Som man har tappat fan precis allting. Som att man aldrig har spelat den jävla sporten. Lite märkligt. Så är det. Idag kommer jag stå och putträna lite. Jag kommer köra blåa banan här i Slottsskogen. Det är en... en kortbåtsbana. Som är nice för liksom lite stillastående putterkast. Tajta fairway. Så det är väl perfekt träning inför Falkenberg, tänker jag. Så att så är det med det. Så nu ska jag ställa mig och värma upp lite och så syns vi. Ja, men lite stund. Jag kommer bara köra några hål på blåa banan så lite uppvärmning och bara känna lite på det. Sen kommer jag nog bara gå runt på lite olika hål. För att träna olika typer av kast. Ställ mig på att träna på något hål för att korgarna de brukar vara här nere, de är ju borta. Så är det. Ja, första hålet är liksom, vad är det? Ja, 43 meter. Perfekt att stå och nöta lite fort. Helt värdelös på form. Ja, lilla hål 2 här är 33 meter. Det är perfekt att öva tajta raka kast rätt på eller en anhajse runt det. Den lilla blåa banan den är jävligt bra när man ska liksom försöka stå och bara köra lite finlid, liksom kasta putter. Det är bra för de nya. Jag tycker den var bättre förr när det var lite färre hål. Sen klämmer man in massa nya hål. Och då blir det riktigt mycket folk överallt. Det är därför jag är ute nu och ska se. Ja, jag har varit där en stund nu, klockan är 7:50 på morgonen. Det är lite så man får passa på. Så att ja, jag kommer dra några kast här också. Se hur det går. Ja, jag gick bara runt och kastade något hål till där. Ja, jag vet inte, det är liksom, det känns som att man har spelat discgolf i, jag vet inte, 6 månader. Det är som att jag har tappat precis allt. Och jag vet inte riktigt varför. Jag har haft så här en gång innan för många år sedan. Det var liksom, allt bara försvann. Alla rutiner, allt. Och jag har ingen jävla aning vad det beror på. Har ni upplevt samma någon gång? Kommentera gärna där nere. Det var kul att veta om det är fler än jag som bara totaltappade ibland. Och vad ni gjorde för att hitta tillbaka. Ja, alltså, jag är lite orolig. Jag
orolig så, men fan. Det blir liksom för mig, det blir liksom typ tre tävlingar i år. Det var ju Svenska Amatörtouren uppe i Åkersberga. Och där kastade jag jävligt bra. Jag puttade ju helt åt helvete och hade inga inspel. Och sen är det nu i Falkenberg nästa helg. Och sen är det i Alingsås i september. Vilket är Oscars första tävling också. Han som brukar vara med. Han den andra, som vi säger. Så det ska bli jättekul att han gör sin första tävling i Alingsås. Så det är faktiskt jävligt taggad för. Men som sagt, jag har tappat mitt spel. Jag måste hitta det. Jag får gå runt och leta i busken här någonstans och se om vi kan hitta det igen. Det är tråkigt. Ja, hål 2 har gjort om lite. De har ju nu Pro-Tee och ja, det är vanligt. Så hål 2 är nu 83 meter. Ja, jag la ju den alldeles för högt. Helt galet. Det här har jag ju... Korgen står ju där typ. Yeah. Ja, jag körde några kast till på hål 4. Det var väl definitivt 4 bättre kast. Men alltså jag bara känner att det är något som bara är så jävla fel när jag kastar. Men det är ju därför vi är här. Träna, analysera, justera. Det är ju så. Så att jag ska köra några kast på hål 9 här. Lite turnover kast typ. Det var en perfekt jävla turnover med Örse, vet du. Den första var ju bara... Ja, men det är det där, du vet, man bara... Eller man, jag. Alltså, tappa disken. Det är ju liksom de två alternativen. Antingen så tappar jag den. Eller så vrider jag hela kroppen åt höger. Men ja, andra kastet blev ju perfekt. Den gick ju förbi korg. Bara gled. Fint. Ja, det var det. Det var dagens träning. Det var ändå skönt att bara faktiskt få dra lite jävla kast. Kasta bara putter midrange. Jag har inte ens med mig några favorite drivers eller någonting. Så att det var gött. Men det är ju som sagt en hel del kvar att jobba på. Minst sagt. Så är det med det. Jag vill bara säga ett stort tack till alla er som har kollat framförallt på Uspastorp och Borås-videoserna. De är ju uppe i... Ja, det är 1700 views på dem. Det är ju jätteroligt. Vi har också passerat 100 prenumeranter. Vi är uppe i 150 just nu. Vilket också är skitkul. Men någonting som man aldrig trodde skulle ske. Man tänkte att det var en 3-4 stycken som... Skulle sitta och kolla på de här jävla videorna. Så jättestort tack för det.
Självklart ska vi få upp prenumeranterna till samma nivå som views. Det är lite dåligt med 1700 views och 150 prenumeranter. Så in och klicka på den knappen. Och nästa video, då är vi i Falkenberg. Då får ni hänga med på träningsrundan. Och ni kommer få hänga med på några klipp från tävlingen också. Ha det!